att dela Guds ord. Jättefin vittnesbörd vi hört nu, och vi är tacksamma att våra missionärer arbetar i hela världen. I förra söndag jag predikade i Norge, och långfredag också jag var dit. Och behöver deras böner, eftersom i maj jag ska predika här i Sverige, men i juni jag ska vara igen i Saudiarabien att predika dit i olika städer. Och det är en jättebra möjlighet att dela Guds ord, eftersom vi bär en budskap, det är ett levande budskap. Och det är min privilegium att idag jag delar Guds ord. Det var inte i humaniskt schema, men i Guds agenda. Det var att jag delar Guds ord. Och jag är också hungrig och törsta av Guds ord. Och jag vet att helige Ande ska prata med mig och alla som är hit och alla du som är på webben. Jag vet och tror att Gud ska välsigna dig. Min ämne idag är från död till evigt liv. Från död till evigt liv. Jag ska läsa en text. Det är från sista bok av Bibeln. Det är Uppenbarelseboken kapitel 1 och vers 17 och 18. Johannes säger: när jag såg honom föll jag ner som död för hans fötter. Men han lade sin högra hand på mig och sade: var inte rädd. Jag är den första och den sista och den levande. Jag var död, och se, jag lever i evighet. Och jag har nycklarna till döden och helvetet. Människor i hela världen följer olika ledare och religiösa. Men jag är tacksam att våra Herre är inte i graven. Han lever och han ska leva för evighet till evigheter. Det vi läser hit. Johannes var inte lärjungarna från alla som andra lärjungarna var. Och han var en lärjunge av kärlek, också vi kan säga. Det var i första 100 året, kanske 95, cirka 95 efter Kristus, när Johannes predikade. Han var gripad genom en romerska kejsare som var Diometianus. Och sen Johannes gick i Patmos, det är en ön i Grekland. Han var ungefär 3,5 år dit, och det var inte lätt. Det var jättesvårt för honom. Jag vet att en gång jag predikade om det också. Men jag ser att Johannes var dit för en speciell tid, för en speciell task, arbete. Det var inte lätt, men här jag ska säga, om Johannes inte hade varit i fängelset på Patmos, skulle vi inte ha Uppenbarelseboken. Det jag tror på och tänker på.
Ibland känner troende också att de är i andlig fängelsen. Livets situation är inte bra. Och känner rädd att vad ska hända i framtid i mitt liv. Det är många människor som tänker det. Men kanske det är Guds syfte, orsaker, Guds plan för vårt liv i den här situationen var vi är idag, om vi är. Det var en orsak och en syfte i Guds hjärta. Och det var att Johannes blev dit i Patmos i ensam för en speciell tid att skriva under ledarskap av helige Ande uppenbarelseboken att vad ska hända i framtid i hela världen. Så det vi läser hit i Guds bok. Emellertid jag ska säga att Satan, våra gamla fiende, är röd. Han fruktar inte död Jesus, men han fruktar från levande Jesus. Vad betyder det? Det är att våra gamla fiende Satan är inte rädd från död Jesus. Om han är röd, han är bara från levande Jesus Kristus. Vad jag säger. Text som Karin har läst. Det var Markus evangeliet kapitel 15 och från vers 42 till 45. Här vi ser att Josef från Arimatea. Josef var från Arimatea. Och han var en person, vi vet inte mycket om honom. Bara lite. Och också det var en annan person. Han var en religiös ledare som heter Nikodemus. Så han var också en ledare. Och Josef av Arimatea var också en ledare av en Sanhedrin. Det var en judarna. Då kan sägas domstolar. Men båda var hemligt troende. Båda. Det är orsaker att vi vet inte mycket om det. Det är en bra sanning att i Saudiarabien och i Pakistan och Iran och Kina, i Afghanistan även, det är många som är hemliga troende i Jesus Kristus. Men de gör bästa att dela goda nyheter med andra människor. Och det är en bra sak vad vi säger. Men Jesus Kristus var på korset. Det var romarna dit, och inte bara romarna, religiös ledare också. Och några kvinnor var dit. Och Johannes
som var älskad genom Jesus Kristus också. Lärjungarnas kärlek var dit också, vi vet om det. Om andra lärjungarna, jag vet inte, och jag kan säga inte mycket nog. Det är en andra ämne. Men här jag ser att Jesus Kristus var ungefär för 6 timmar på korset. Och Josef från Arimatea hörde att Jesus är på korset och jag måste gå och få hans kropp och begrava. Han gick till Pilatus. Och vi ser hit att Pilatus blev förvånad. Han var förvånad. Varför han säger att jag behöver Jesus kropp, att jag måste begravna honom. Varför han frågar det. Men varför Pilatus var förvånad? En sak är, på den tiden för en person att dö på korset, ungefär 48 timmar behöver en person att dö på korset. Det är vad historien säger. 48 timmar. Men nu det var kanske 5 eller 6 timmar när Josef kommer och frågar för Jesus kropp att jag måste begrava honom. Så Pilatus var förvånad. Han var lite rädd. Vad du säger? Det är bara 6 timmar. Men behöver han kanske 42 timmar mer att han då. Sen han han sände en officer, romerska officerna, att gå och kolla på om Jesus dog på korset eller inte. En sak jag tänker att han skickade en person att prova och kolla att Jesus dog på korset eller inte var. Pilatus tänkte att om Jesus inte dog på korset och Josef går och tar honom ner, sen alla judarna ledarskap ska vara mot mig. Och situationen i hela städer i Jerusalem kan vara inte bra. Så jag måste veta att han dog på korset. Annars det kan vara en problem för mig och för hela städen. Jag tänker här att Pilatus var rädd om Jesus var livet på korset. Han var inte rädd om Jesus dog på korset. Bibeln säger, vi är kropp av Jesus Kristus. Och han är våra huvud. Jesus är huvud. Och vi troende Jesus Kristus, vi som tar emot Jesus Kristus för Herre och Frälsare, vi är kropp av Jesus Kristus. Har du någonsin sett att läkaren sa att den här personen dog? Men när du ser honom,
hans huvudrörelse. Men hans kropp är död. Nej, det kan inte vara. Om en person död, sen huvudet kan inte röra sig. Alla kropp ska inte fanga. Våra huvud, Jesus Kristus, livet. Och han ska leva för evighet. Vi är kropp av Jesus Kristus. Om huvud är livet idag, varför i olika städer, olika länder, även i Sverige, många kroppar av Jesus Kristus är andligt sett död. Det är en starka ord vad jag säger. Eftersom en person som lever, han ger frukt att jag lever. En prov att jag lever. Jag hoppas att du vet när jag delat mitt vittnesbörd förut, många år förut. På den tiden jag såg att en kristen kvinna såg att vi tror. På den tiden jag var inte troende i Jesus Kristus. Att vi kristna tror att Jesus Kristus lever idag. Och samma mirakel han gjorde 2000 år förut, han gör idag. Och det är en prov att Jesus Kristus lever. Om vi tänker om att jag lever idag, vi måste tänka på om jag lever, vad jag gör för Guds rike. Om kropp är livet, så vad kropp gör idag. Eftersom våra huvud livet idag, det är Jesus Kristus. Vi måste tänka på. Min andra punkt är Maria Magdalena gråter. Maria Magdalena gråter. I Johannes evangeliet kapitel 20 och vers 11 till 13. Men Maria stod utanför graven och grät. När hon gråtande lutade sig in i graven, fick hon se två änglar i vita kläder sitta där Jesus kropp hade legat. Den ene vid huvudandan och den andra vid fötterna. De frågade henne, kvinna, varför gråter du? Hon svarade, de har tagit min herre och jag vet inte var de har lagat honom. En sak skriver hit att hon sa, de har tagit min herre. Så för att jag gråter. Det kan vara olika orsaker att hon gråtade på det platsen. Men vem var den här Maria? Jag ser i Markus evangeliet kapitel 16 och vers 9 och 10 att hon var en kvinna, att Jesus hade befriat henne från 7 onda andar. Och vad jag tänker om, det kan vara en orsak att hon gråter. Det kan vara hennes misstro. Eftersom hon var med Jesus Kristus, med alla lärjungarna. Hon hörde att Jesus Kristus sa att jag ska uppståndelse.
hon hört. Men när hon var utan graven, sten var rullet i andra sidan. Hon tittade på inne i graven, men Jesus var inte dit. Hon gråter. Det kan vara en sak där hon sa att kanske de tar min Herre och Jesus Kristus från graven. Och jag tänker att det kan vara en andra sak. Det är misstro. Hon tänkte kanske, och Jesus var en person när onda andra gripade mig. Han gjort en mirakel och sätta mig fria. Om igen jag ska vara grippa. Vem ska hjälpa mig? Vem kan hjälpa mig? Och sen jag tänker, när hon gråter, jo, änglarna var dit. Men jag tänker, kanske Jesus Kristus kommer från bakom sidan och lägger han hand på hennes skulder och säger, Maria, jag lever. Jag lever. Inte gråta. Jag lever. Jesus Kristus är en Gud som inte bara lever, men gör mirakel och underer idag också. Min broder, jag också delade förut, många år förut när jag var inte Jesus Kristus. Men jag hade intresserat att veta vem Jesus Kristus är. På den tiden han tänkte att jag måste gå en speciellt land, heligt land, eftersom hans profets grav var dit. Och han tänkte jag måste gå dit och se att vilken bra och fin plats är dit. Och eftersom jag hade mer intresserad Jesus Kristus och jag sa okej, när du ska komma tillbaka, du måste prata med mig. Det vad du känt när du var dit. När han kom tillbaka efter 2-3 månader, jag sa, vad du känner nu? Han sa, oj, det är jättebra tid för mig när jag var dit. Oj, grav var jättefin. Många människor var dit. De var böjer på det och bad till våra profeter. Oj, det var underbar tid. Och sen jag berättade till honom att jag är tacksam att jag är efterföljare av en person som är Jesus Kristus. Och i evangeliet i Nya testamentet är att han grav är tomt idag. Någon är dit. Vi går dit i Israel att visa var våra Herre var läget. Men även vi vet inte vilken grav utan 3 gravarna är Jesus Kristus. Men det grav är tomt var våra Herre är. Och nu det är hans löfte. Om mitt namn ska vara 2 eller 3, jag ska vara i mitt bland dem. Och han är i mitt bland oss. Och vi är tacksamma att nu inte behöver för oss att gråta. Eftersom alla svarar
över av frågorna är med Jesus Kristus. Om vi är i en situation var vi känner inte bra, det kan vara i Guds plan för vårt liv. Det var plan för Johannes att bli dit. Sen 11 år jag är i Arboga. Tack Gud att jag är hit. Men Guds plan var jättefin. När jag visar tillbaka, när jag tar emot Jesus Kristus efter det att jag arbetade i Pakistan och andra länder också. Men sen jag tänkte vad jag gjort i 11 året när jag var hit i ensamhet. Vad jag gör? Jag prisar Gud att många böcker, många kommentarer av Nya Testamentböcker och många arbete och predikning i olika länder och städer. Jag är tacksam att han tror på mig, att han är min tjänare. Och jag ber till honom att hjälpa mig till min sista andas. Jag blir lidande till dig och det jag behöver. Sista punkt är sten var bortrullad. Det var utanför Jesus graven. Och det står i Matteus evangeliet kapitel 28 och vers 2-4. Då blev det en kraftig jordbävning, för en Herrens ängel kom ner från himlen. Han gick fram och rullade bort stenen och satte sig på det. Hans gestalt var som blixten och hans kläder var vita som snö. Vakterna skakade av skräck för honom och blev som döda. Under det här punkten, jag ska säga att på den tiden gravarna var inte som vi har idag i kyrkogården. På den tiden gravarna var i klippan och Jesus Kristus kropp var lagd i bergens, vad heter det, kev? Jag har glömt det ord. Han var i samma grotta, han var dit. Men hans kropp var dit. Men jag ska säga att en sten var rullade på hans graven munnen, det utan sida av graven, utanför graven. Att Jesus måste stå inne. Någon kan ta honom ut. Annars hans lärjungarna ska säga att han lever levande och han uppstände från graven. Om det är den varför det var en sten rullade från andra sidan. Där av grav var öppet. Varför? Kan vi säga att det var svårt för Jesus att uppstände och kom ut från graven för att sten var rullade ut från andra sidan? Hör mig? Nej, jag vet inte det var orsaker.
sten var inte rullade till andra sidan och dörr var öppen att Jesus kom ut från graven. Nej, det var inte. Det sten var inte rullade för Jesus Kristus att kom ut från graven. Men sten var för dem som var utan graven att kom i graven och titta på att Jesus är inte dit. Han uppståndelse. Han är inte dit. För dem som var utan lärjungarna Petrus, Johannes och andra och Maria som var mor av Jesus Kristus, Maria Magdalena och som andra. Att komma och titta på att Jesus är inte dit. Det är en annan sak jag ska säga. Att det sten det var rullade till andra sidan. Det ger en annat budskap också. Det Jesus dog på korset. Han var graven. Och sen han uppstande från graven. Och eftersom han dog och uppstande, sten presenterar mig är din synder är rullade, ta bort. Han tar bort din synder också. Så vi är tacksamma att Jesus dog för oss och uppstande. Och nu våra frälsning är klart. Och vi är tacksamma för det vad han gjort. Jesus Kristus inte behöver att försvara honom. Han inte behöver. Har du sett lejon? Om lejon kommer utanför hans cage, sen han vet hur jag kan försvara mig. Han inte behöver att någon annan försvarar honom. Så Jesus är en kraftig Gud och han är lejon, mer av lejon. Så han kom ut och han vet att hur han kan försvara honom. Vi är tacksamma av Gud att vi ber till en som lever idag. Som betalt all för våra synder. Han som förlåter oss, även förlåter idag när vi synder, när vi är fel. Han lever. Han är inte en staty. Han är lever. Så vi måste komma till honom och prata med honom, tala med honom, eftersom han lever. Vi är inte rädda, vi är glada att våra frälsare lever. Och för evigt han ska leva. Det är en jätteuppmuntran för oss att dela med andra. Vi är inte glada att andra människor har döda som de ber till. Vi ber för dem att helige ande öppna deras andligt ögon. Att de kom till tro att Jesus Kristus är bara en väg och frälsare innan annan är. Vi är tacksamma att sten är våra synder att ta bort genom Jesus Kristus. Vi är tacksamma att nu våra frälsare lever och hjälper oss. Han är med oss
Och han sa, jag ska vara med er i alltid jag ska vara med er. Och vi är tacksamma för hans löften. Låt oss be tacksam av Jesus Kristus. Himmelska Fader, vi är tacksamma för din kärlek och för din nåd genom Jesus Kristus. Och Jesus, vi är tacksamma att du dog på korset för våra synder. Och sen du var begraven. Men vi är tacksamma nu, du är inte i graven. Du lever idag och för evighet du ska leva. Du är på högra sidan av himmelska far. Du hjälper oss alltid. Tack att våra sten är våra synderna var ta bort genom din dödelse och uppståndelse. Vi är tacksamma att du är alltid med oss, hjälper oss. Och även i resan av liv, det är olika situationer vi går igenom. Men vi vet att i våra svårigheterna du är med oss och hjälper oss. Vi ber att stärka våra tro och hjälpa oss att titta på det. Längtar efter det. Längtar din ansikte och din vilja i vårt liv. Hjälp oss och uppmuntra oss att frimodiga vi dela evangeliet med dem som är förlorat. Att de kan komma till tro att Jesus Kristus är våra frälsare. Vi är tacksamma för våra församlingar. Vi är tacksamma för missionarbete vi gör. Ära till ditt namn. I Jesus Kristus namn vi ber. Amen and amen. www.newlifeinstitute.org